kedjan är egentligen tidningstuggen om man säger, och tidningsströt. Ja, men det är ju egentligen en produkt som vi gör till hästar. Det ska vara lätt jobbat med och damma mindre i boxarna. Man hämtar ju på olika ställen. Det kan vara på Scandic, Norran är ett ställe. Det är olika hyreshus som kan hämtas på. Då är det så här att det kommer vaktisteamet hit med tidningar som är osorterade. Och då sorterar vi den här och så tar de bort klamrarna för att inte de ska fastna i tuggen. Sen brukar vi komma och hämta upp de tidningarna. Sen vidare till papperstuggen. Och då blir det här på stället på vaktisteamet som vi tuggar det i tuggen. Och då blir det tidningsströ av det. Där en slutprodukt är att de kommer och handlar och köper av oss där. Och folket, eller de som handlar, är jättenöjda med det. Att det är portionsförpackat, det gäller jag. Och sen så är det lätt att jobba med. Det är relativt damfritt.